Marshas spökhistorier. Har ni någonsin varit rädda för att gå vilse någon gång? Det är faktiskt inte alls roligt, kära vänner. Jag har inte alltid varit rädd för att gå vilse. Men en gång råkade jag faktiskt gå vilse. Och då fick jag höra en historia om en söt kattunge. Så lyssna noga nu. Det var en gång en helt vanlig kattunge som bodde i ett hus. Det var inget speciellt med den kattungen. Men den hade ett litet problem. Nämligen att varje gång kattungen lämnade huset så gick den vilse med detsamma. Han hoppade rakt ut i gatan för att klia sin rygg på marken. Sprang runt lite och så hade han inte någon aning om var han befann sig. Och varje gång det hände så kröp han in under en bänk eller i ett hörn. Där satt han, livrädd. Allt kändes främmande och han visste inte var hans hus låg någonstans. Han trodde att han aldrig någonsin skulle komma hem igen. Han önskade att han var hemma hos sin ägare i sitt eget trygga hus igen. Det började bli mörkt och de stora byggnaderna omringade honom och snofsiga hundar var ute och promenerade. Att fråga dem om vägen var otänkbart. Han var för rädd. Så oavsett om det var en katt eller hund som passerade honom så la de inte märke till kattungen. De var totalt borta sina egna tankar och drömmar. Tiden den gick och gick. Och det var sent på kvällen. Och kattungen var hungrig. Men det fanns inget att äta. Nöden lär naken kvinna att spinna. Tänkte kattungen och bestämde sig för att riskera hela sitt liv. Det fanns inga brödsmulor. Och han fick ont i hjärtat när han upptäckte det. Han skulle vinka farväl till livet när en fågel flög ner från himlen. Vad är det? En drake! Sa kattungen förskräckt och så rullade han ihop sig som en liten igelkott. Toppen! Jag är så gott som död, tänkte han. Hoppas den inte såg mig. I så fall är det kört. Och fågeln landade och sa, god kväll! Jag är en väldigt flitig bredduva. Varför gråter du för? Vill du ha en smörgås? Kan du inte hitta hem igen? Tog du inte med dig en kompass? Jag är nästan död. Jag är jättehungrig, sa kattungen och skakade på huvudet. Då la fågeln några brödbitar i hans mun och han fick tillbaka smaken på livet. Duvan var inte så skrämmande längre och den frågade, men kommer du kanske ihåg din adress då? Katten tänkte efter noga, men kunde varken komma ihåg gatans namn eller nummer. Det bästa vore om de hade skrivit det på min svans. När man har en adress är det lättare att leta. Jag är en bredduva. Fåglar som jag flyger aldrig vilse och hittar alltid hem vart vi än befinner oss. Det är mycket möjligt, men jag är inte någon brevkattunge. Jag behöver oftast inte anstränga mig för att hitta hem igen. Om du går vilse någonstans ska du inte ge upp hoppet och inte bli rädd för andra. Gå fram till någon som är äldre än du och beskriv för dem vad det är du försöker hitta för någonting. Ah! Kattungen blev glad. Det är enkelt. Min ägare fräknar i ansiktet och en spetsig näsa. Hon älskar godis och hennes fickor är alltid fulla med godispapper. Hon har fint rött hår med rosetter på huvudet. Hon heter förresten Marsha. Och i samma ögonblick försvann duvan utan att säga ett ord. Kattungen blev ännu räddare. Nu var han ensam igen och han tänkte, åh, nu dör jag här, ensam och övergiven. Men plötsligt så kom någon. En flickröst ropade, min kattunge! Någon plockade upp honom och klämde på honom och tryckte ner hans nos i en skål med mjölk. Här är lite mjölk, tryck upp alltihop. Kattungen blev jätteglad. Jag är lycklig! Hans ägare vaggade honom i armarna som ett spädbarn. Och sen sa hon till honom, din svans har blivit så otroligt smutsig och tovig. Din adress står inte skriven på din svans, men på ditt halsband. Ett stort tack till bredduvan som kom och berättade vart du var. Här är lite godis för att visa hur tacksam jag är. Jag kom hit så fort som jag bara kunde. Marsha tittade på kattungen som redan sov fridfullt. Och det är det jag säger, mina vänner.
Om du går vilse är det jätteviktigt att du inte får panik. Kom alltid ihåg din adress och ditt nummer. Och tveka absolut inte om att be någon vuxen om hjälp. Övervinn din fruktan. Om du går vilse så måste du skärpa dig och bli hittad. Är ni mörkrade, mina vänner? Det är inget att skämmas för. Jag brukade faktiskt också vara väldigt mörkrädd. Så rädd att jag alltid satt med en ficklampa på natten. Tills en vacker dag när det var någon som berättade en väldigt spännande saga om en pytteliten insekt som också var väldigt mörkrädd, precis som ni. Det var en gång en pytteliten insekt som bodde i den väldigt stora, mörka skogen. Det var en helt vanlig liten insekt. Och skogen han bodde i var också en helt vanlig skog. Men varje kväll när dagen började gå mot natt och skogen blev väldigt mörk började den pyttelilla insekten bli jätterädd. En natt när han satt under ett blad och skakade av skräck tyckte insekten att han kunde se alla möjliga slags hemska monster. Han såg några med långa huggtänder och ett med en vidöppen mun som liknade en resväska. Och ett annat med vassa klor som sträckte sig efter honom. Ju mörkare natten blev, desto läskigare blev skogen och desto mer rädd blev den lilla insekten. Till sist stod inte den lilla insekten ut längre, så han skrek så högt han kunde. Åh, jag är så rädd! Mamma, snälla mamma! Kan inte någon snälla tända en lampa? Och alla djuren i skogen blev skrämda av hans skrik. För de hade ingen aning om vad som hade hänt. Och yrvakna sprang de åt alla håll. När insekten såg skuggorna från djuren som sprang runt i skogen blev han ännu mer skräckslagen och skrek. Hjälp mig! Åh, jag dör! Allt det här skrikandet blev ett stort problem för en liten skogsälva. Hon skulle flyga till skolan på morgonen så att hon kunde lära sig allt om trolldom. Men hon var så sömnig att hon somnade på lektionerna istället för att lyssna noga på vad hennes lärare sa. Och alla vet vi ju att om man sover på lektionerna så får man riktigt dåliga betyg. Så skogsälvan bestämde sig för att stoppa de nattliga skrikkonserterna. Hon flög in i skogen till insekten och sa: God kväll, min lilla insekt. Varför ropar du och skriker så högt varje natt? Titta, ser du inte att alla djuren skräms bort? Vad tror du har skrämt bort dem? Frågade den mörkrädda insekten. Det du gjort, du är ett riktigt litet monster. Jag är inte ett monster, sa insekten och började gråta. Jag är bara pytteliten och jag är rädd. Varför inte jag rädd då? Undrade skogsälvan. Jag är ju också liten. Jo, men, gnydde den lilla insekten. Men titta, du har ju en fin liten lykta. Och därför kan ingenting skrämma dig. Skogsälvan suckade. Ja, det har du faktiskt rätt i. Jag får väl trolla fram en likadan lykta åt dig med. Vågor, madrass, igelkott. 1. Borste, fisk, tvättsvamp. 2. Ost, tomat, sockerbit. 3. Hokus, pokus, lykta, tänd dig. Och boom! Istället för en lykta som skogsälvan hade fick den lilla insekten en självlysande stjärt. Så kan det gå när man sitter och sover på lektionerna, tänkte skogsälvan. Insekten började skratta och såg sig om. Han upptäckte att monstret med huggtänder och en mun som en resväska hade förvandlats till en gammal stubbe. Och i ljuset från hans stjärt kunde han se att odjuret med de vassa klorna bara var några vanliga enbärsgrenar. Då förstod den självlysande insekten plötsligt något viktigt. Att det faktiskt inte fanns något att vara rädd för. Varje kväll tände han sin självlysande stjärt och flög runt hela natten tills morgonen kom. Och sedan så sov han på dagen istället. Och precis innan skogsälvan skulle somna så tittade hon roat på skogens nya lysande stjärna
som långsamt flög från gren till gren i den tysta skogen. Okej, mina kära vänner. Det är dags för mig att säga godnatt. Ibland så kan man tro att man ser något läskigt i mörkret. Men rädd behöver man absolut inte vara. Hör på mitt råd. Det är bättre att vara glad. Man läser bättre om man inte är trött. Så det är viktigt att kunna somna och sova sött. Då ska vi se. Var gömmer sig alla tecknade figurer? Vi sätter igång en utredning. Upp och ner och hit.